Jag vill tända ett ljus som påminner oss om att mörkret i världen och i så många sinnen inte har sista ordet. Även en liten låga kan inspirera oss att minnas att det finns värme och att det finns hopp. Det ljus som kom och som ständigt kommer i mörkret, det känner vi igen i Jesus. Han föddes till världen för att berätta att Gud vill vara nära oss, hur vi än har det och var vi än är. Och Guds ljus det kan vi hjälpas åt att ge och vara för varandra. Jag önskar dig en riktigt god jul.